Den ger mig inga raka svar. Det enda som jag får är mediciner. Psykofarmaka i Jesus för en sån som jag. Cipramin är våra nya vitaminer. Har alltid haft känslan av att någon jagar mig. Kollar över axeln stup i kvarten, men det är aldrig någon bakom mig. Har alltid känt att jag är levande begravd, så jag dövar mig med spriten tills min lever lägger av. För vi lever i en stad där ingen ser de fel vi har. Vi som lider i det tysta, vi blir fler och fler per dag. Ibland känns livet som ett spadtag i frusen jord, men jag behöver ingen hjälp, jag gräver mig min egen grop. Simon sa det bra, men farmor sa det nog bäst. Har man inget gott att säga kan man gott hålla käft. Min psykolog säger att jag måste ändra mitt liv. Jag måste ta min medicin innan mitt liv är förbi. Men fuck it, alla jag känner mår precis som jag. De går och käkar lyckopiller men mår skit som jag. Så ja, du kan behålla dina immovan. För sist jag tog dem var jag still knock mitt på dagen. Get it? De ger mig inga raka svar. Det enda som jag får är mediciner. Psykofarmaka i Jesus för en sån som jag. Cipramin är våra nya vitaminer. De ger mig inga raka svar. Det enda som jag får är mediciner. Psykofarmaka i Jesus för en sån som jag. Cipramin är våra nya vitaminer. Hey, det har varit sämre till 16, jag sover en timme eller två. 30 stycken i morgon, 30 stycken som brukar på kvällen. Peter Brenner på stilen och sen tar ja, jag ligger sömnlös på nätterna när ljuset är släckt. Då börjar ångesten att krypa tills jag dryper av svett. Och jag försvinner in i minnen till en värld av misär. Fastän jag inte längre lever är jag fortfarande här. Paralyserad och skräckigt handikapp för min själ, som gör det svårt att acceptera även den som vill väl. För vissa vill det väl på riktigt, andra sabbar ditt liv. Och vissa kallar mig försiktig, andra paranoid. Men den som klappar på din rygg kan lika väl ha en kniv. Så jag placerar mig i rummet så att ryggen är fri. Men ej, vill inte ha några tabletter. Men tanken lockar mer och mer, det gör ju det när sömlösa nätter blir veckor av ångest och svår depression. Resultatet av släktens förpestade blod. De ger mig inga raka svar. Det enda som jag får är mediciner. Psykofarmaka i Jesus för en sån som jag. Cipramin är